Tja, välkommen tillbaka till NK Saluhall. Vi var här för ett tag sedan innan de öppnade för att vandra runt och kolla utbud i lite butiker. Och då var det flera som kom tillbaka och sa så här att, men du, kan du inte kolla vad som finns lite mer så här vardagsmat? Typ den stuket. Vi kollade ju in någon otroligt snygg entrecôte här borta. Mm. Hej Johan. Tja, förlåt. Hej. Är du här? Ja, fan, vad trevligt. Sorry. Välkommen tillbaka. Sorry, jag var lite så här skenade iväg lite, kände jag. Men idag så tänkte jag att vi skulle prata lite mer om typ så här enklare eller lite så här vardagsmat, sånt man kan svänga ihop på något smidigt sätt så. Ja, alltså allt är ju inte filé. Det pratar vi om många gånger liksom, att det är 2% filé på djurkroppen och rygg, det blir lite dyrare. Mm. Men det finns andra härliga detaljer. Mm. Och det ska vi gå igenom. Den här videon är inte på något vis sponsrad av NK eller av dig eller någon annan, utan det här är mer så här, det här ger mig ett bra skäl att få gräva ner mig och handla med lite hem och skylla på att jag köpte för jobbet. Så. Mm, det gillar du. Ja, det tycker jag. Ja, men då ska vi köra då? Ja, nu kör vi. Ja. Här har du någon farlig korv. Ja, det är gott. Dur och lite finare, lite bättre är den ju. Men det är ju så med farlig korv att originalet, vet du vad det var i? Ja, men det var väl hästar ifrån farlig koppargruva? Exakt, hästar. Mm. Fan vad duktig. Eller hur, duktig. Ja, men lite finare, lite bättre. Den där lilla snutten, vi har lite mer hemma såklart. Men vad är det som gör att den där blir bättre då? Alltså, vad... ja, det är ju gjort på grundreceptet, ja. Men det är gjort också på gårdsgris. Mm. Och... gårdsgris blir lite finare, lite exklusivare och sen lite mer hantverk bakom falukorv. Och sen vill jag också säga det här med korv, nu när vi pratar korv. Ja, gärna. Det är ju att ute, eller marknadsför sig, så här mycket kötthalt är det, det är helt fel. Det är helt ointressant. Ja, jag älskar. För jag menar ja, att man ska göra... korv ska man göra på det man inte kan göra någonting annat. Visst, självklart. Det är ju perfekt att ta tillvara på liksom rester. Ja, korv är det bästa, bästa liksom, restfesten man kan ha. Mm. Så och, är det liksom. Och om man stirrar sig bara blind på... alltså det är som att köpa choklad för att det är hög kakaohalt. Mm. Det säger ju ingenting om hur den smakar. Nej, exakt. Det säger max, mest om hur bitter den kan vara. I exakt. Mm. Vårkyckling. Ja. Berätta, vad skiljer den sig från den vanliga allround-kycklingen? Ja, men den är ju framförallt, det är en helt annan ras, mycket mindre och sen tas den mycket yngre liksom. Så den är små rackare som är en av grejerna som till exempel sparris, rabarber som kommer nu liksom. Mm. Som är kycklingprimör. En flört med sommaren. Men liksom. Majskyckling? Majskyckling. Smakar den annorlunda? Den ser alltid liksom lite gulare ut. Vad jag förstår med det här. Skulle du säga eller vad? Ja, men alltså... gult fett, det är samma som på kossan. Det smakar ju mer liksom. Men svenskar när de går ut och handlar tycker att gult fett är läskigt. Men jag vill ju bara ha gult fett. Ja, även på nöt. Även på nöt, ja. Absolut. Skan. Ja, vanliga fall känt för att ha prisvärda produkter i den vanliga butiken. Ja, ja, absolut. Ja, men typ storsäljare liksom. Ja. Skan är en av de största liksom. Ja, visst. Men här... ja, men här har de då gjort en unik produkt då, som de kallar rapsgris. Där de ett visst antal gårdar har fått upp den här på det här sättet, fått upp de här grisarna på det här sättet med rapsolja för att de ska bli lite fetare. Det är därför heter rapsgris. Rapsgris. Mm. Och här har du fläskkotletter. Ja. Och grejen är den att jag antar att du fortfarande serverar dem med en skiva ananas och ja, självklart. Eller hur, va? Ja. God, saftig och dryg. Nej, men det är en fantastisk gris och det är en fantastisk produkt. Fläskkotletter är ju tycker många så här, fan vad tråkigt, men det kan ju vara så jäkla gott alltså, om man steker det på rätt sätt. Och med ben. Men, och då, när jag sneglade lite här förut, det här känns som en bra vardagsgrej. Ja, det är ju en typisk fläskkotlett liksom, det kan vem som helst klara av. Kan du inte steka på den där två? Ja. Eller vad, hur vill du tillaga dem? Gör det i stekpanna eller vad är ja, det beror på hur många man är. Så ja, stekpanna är ju att föredra. Men jag skulle ta gärna lite ister. Ja. Och sen så vill jag ha ett par krossade vitlöksklyftor och lite rosmarin och timjan till exempel. Det beror på lite vad man ska servera till. Du, det här. Ja. Ja, vi är helt rena på lamm efter påsken såklart. Så är det några lammstekar kvar här som vi har lagt in. Och där uppe då? Lamm, vad fan? Det är dubbelkotlett. Det är alltså en sadel som är sågad rakt över... ryggen liksom. Ja just det, så du får en på varje sidan. Ja, det är jävligt här att sitta och gnaga på liksom, med händerna. Man älskar att käka kött med händerna. Det är det bästa som finns. Men kolla den här. Den här är ju helt
Nu kan du snacka mörad. Fan vad läcker. Ängmörad, racker. Men här då, innan lår. Mm. 300 spänn kilot. Så då är det från Valdemarsvik, mörad. Vad gör du med den här? Ja, men man kan göra det är ju där så klassiskt att farmor har bankat ut dem där och fyllt dem med katrinplom och rullat in dem. Ja, det är ju innan lår jag det på. Absolut. Rullade. Men man kan göra så mycket annat, för det är ganska mört kött. Jag tänkte kanske vi ska prova att göra någonting väldigt snabbt som heter tagliata. Tagliata? Mm. Okej, okay, berätta, vad är det? Ja, men det är egentligen en utbankad köttbit som du steker jättesnabbt och så äter liksom som en påstekt carpaccio. Och sen, alltså det går så snabbt. När man kommer hem och är bråttom och det är vardag, det är perfekt att käka. Ja, bra vardagsrecept. Mm. Sånt tycker vi om. Ja. Mm. Låter lyxigt, enkelt att göra. Enkelt att göra. Ja. Mm. Hur mycket behöver du om du ska servera två vuxna och två barn? Vad behöver du då? Om jag skulle servera lite potatis. Ja. Koka lite potatis, gärna med ett par vitlöksklyftor i. Stompa bara med olivolja. Kan smaksätta med lite citron, kanske lite hackade oliver. Det är ett bra komplement till den här rätten. Själv hade jag kanske bara ätit den som vi ska göra idag. Med grönsparris, lite rucola, riven parmesan och citronklyfta. Låt oss säga att 150 gram räcker. Per skalle. Mm. Superbra. Max. Så då är det så här, om du är två vuxna, då behöver du 300 gram. Då är det under hundringen för proteinet. Ja. Det är absolut. Bra. Det tycker jag är bra. Här har du en klubbstek. Där har du ditt gula fett. Mm. Ja. Och den är då SRB ko. Svensk rödbrokig boskap. Rödbrokig boskap. Mm. Det är det SRB står för. Ja. Är inte helt borttappad. SLB, vad står det för? Svensk lödbrokig. Svensk låglandsboskap. Men svensk låglands. Internationellt heter den Holstein. Ah. Det är en brigottreklamen. Det är de. Det är klassiska SLBK. Mm. Mm. Ja, och exakt. Det är sånt där vill man kunna säga. Ja. Men den är ju väldigt, väldigt mörk. Är det för att du har hängmörat den så länge? Ja, men den är hängmörad extremt länge då såklart. Men också sen när liksom man känner att grejerna ligger och torkar lite länge så stoppar vi dem i vakuumförpackning. För de håller ju bra mycket längre då. Mm. Är den där som du började dra åt nästan blåmögelosthållet? Ja. Det var den absolut. Vi fick sist nu och testade i kött. Exakt. Mm. Ja. Har ni inte sett videon när vi testar kött på AG? Mm. Då kan vi ju lägga en länk till beskrivningen här under. Helvete vad mycket folk som har kommit och käka spansk kött som ni hyllade som det bästa. Det är helt galet. Vi vill ha en sån här som matgeek. Ja, det är fint. Det är sjukt egentligen, men det är väldigt det är roligt. Helt kul. Nu har vi kotlett. Och vi har innanlår. Och så har vi en bit till som jag tänkte visa. Svensk bjursundssätteri. Har du hört talas om iWagyu? Ja. Det här är Sveriges exklusivaste kött. Ja. Men han har ju också gräsfödda kossor och en av de här riddarna som finns i Sverige. Som försöker göra allt från uppfödning till kvalitetsslakt, kvalitetskött. Martin och Magnus på Bjursunds. Så jag tänkte faktiskt visa att man kan äta en riktigt bra högrev som en köttbit. Ja, ah, för högreven, det är annars för oss är det alltid så här långkok och du är perfekt till det. Men vadå, så du tänker bara liksom brassa på den? Jag brassar på den och där är likadant som flanksteken. Så låt den gå upp lite mer i temperatur. Jag skulle säga att vi kommer steka upp den där till typ 52 grader ungefär. Och så låter den ligga och vila. När det är en sån där bra högrev, då är det ju synd att mala ner det här till burgare som har blivit så himla trendigt. Ja. En burgare... Det är kanske lite ditt fel. Jag var ute och cyklade. Idag vet jag. Gör samma som korv. Man gör hamburgare på det som blir över. Man ska inte använda fina detaljer för att göra burgare. Utan det viktiga är att det är 25% fetthalt i färsen. Mm, det blir bra. Så ta allt annat än de fina detaljerna för att göra din burgarfärs. Okay. Det kan komma från var som helst i djurkroppen. Nu går vi till köket. Det kör vi. Ja, vad trevligt. 145 gram. Mm. Är det en bra portionsstorlek? Ja, det där räcker ju. Mm. Absolut. Det här gör ju också att det blir lite mörare till och med. Så. Det är en väldigt rejäl köttbankare. Ja, den är fin. Tar man den här? Ja. Ska vi gå och köra? Ja, det gör vi. Ja. Får man ju tänka att man har varsin sån här då.
Du jobbar bara på salt och peppar? Ja. Och då inte någon sådär... Inget flingsalt, utan inget... vanligt finsalt. Vanligt finsalt. Ja. Är det maxvärme här som gäller? Ja, ganska bra värme. Så det är bara dundra på. Ganska bra, det skulle jag säga är... Femman på en sexa. Ja, visst. Ja, ja. Sen stekyta är ju jävligt gott. Ja. Så det är schysst att man... låter den på nästan gå lite extra länge på ena sidan där. Så du får en ordentlig stekyta. Mm. Mm. Och sen är det, kan man vända på den där lite grann bara. Tjoff, tjoff. Och sen kan man låta den där bara ligga och vila någon sekund tills vi sätter ihop rätten. Ja. Så bara ger den här en kyss. Lite ny stekyta. Så där, pang boom. Grönsparris. Gärna lite så här nonchalant, sån här som matlagen ska vara, som jag gillar. Vanlig jävla rucola. En rejäl bit. Och sen har vi parmesan. Kan vi sprinkla lite sån här gott salt på. Flingsalt. Ja. Peppar. Och en citronklyfta. Det här blir så här spontant och härligt liksom. Visst man att du skulle komma idag, Johan, så hade man ju förberett det här liksom. Ja. Varsågoda. Skitgott. Fan. Man kan dra på lite god olivolja också såklart. Det här är en sommarvardagsrätt som egentligen, snackar vi, tar 10 minuter att göra. Det är ju, jag älskar att du får det så snyggt. Det är det. Det finns någon fingerspitzgefühl i att liksom det här upplägget ser så jäkla smarrigt ut. Kolla. Kan vi testa det? Jävlar. Med sommarrätt. Pang, pang. Så jävla enkelt. Du får så mycket smak i det. Mm. Stekytan, förstås. Mm. Och så frikostigt med salt. Mm. Men alltså, här, testa en gång. Det är, smakmässigt ser det ut som att den har legat på grillen. Men... Det gäller, jag såg att jag stekte extra länge på en sida. Ja. För att steker du, vänder du så är det lätt att den blir överstekt. Och då blir det inte så jävla smarrigt. Liksom. Mm. Mm. Det, kolla hur rosa och fin den är in till. Ja. Men du, det är ingen genimåtlagning, men det är jävligt smarrigt hemma. Mm. Det blir vi snackar i vardag idag. Ja, men du, så här va. Mm. Genimåtlagning. Mm. Det handlar inte om att göra det mest komplicerade och få det gott. Mm. För svindyra råvaror kan vem som helst få smarriga. Det här är liksom en normal köttbit och få något riktigt smarrigt. Mm. När liksom gemene man gör det, det blir ju vardagslycka. Mm. Det är ju det här som behövs. Nej, men det är det man ska göra. Komma hit till oss, låt oss banka den där och ta hem något. Mm. Nummer två! Högrev, just som vi snackade om. Det här ska bli spännande. Det normala grytköttet och just nu det trendiga styckningsdetaljen för att göra burgare på. Ja. Men varför då när man kan grilla den här? Rubbar den eller bara köra som jag gör, salt, peppar? Jag är ju fortfarande lite skeptisk om jag ska vara ärlig. Jag tycker att det känns lite så här... Man är ju lärd att det här är något som kräver tid. Ja, vi ska upp med den lite i stekgrad. Mm. Så ganska frikostigt med salt. Ja. Och så peppar. Då steker vi i talg såklart. Ja, men du, varför talg då? För det är mer smak i det, eller? Men jag tycker att... Nu stekte jag ju nötköttet i olivolja för att det passar rätten. Ja. Men annars så ska man ju steka i sitt eget fett. Men just talg tål väldigt höga temperaturer. Ja, innan du börjar ryka och jävla. Sen, vi kommer steka upp den här till 50 grader. Ja. Och det är lite högre än vad man steker om man skulle steka den medium rare. Men vi vill ha den lite mer stekt. För att det är en styckningsdetalj med fibrer i. Liksom. Ja. Så att det inte blir så himla mycket tuggmotstånd. Ja. Så självklart. Stektemperatur, innetemperatur baserat på vad det är för styckdetalj du tillagar. Ja. Liksom. Mm. Men det här är ju tacksamt också, för det här är ju någonting som går att göra. Det går ju inte att komma hem från jobbet och så beställa sig för att man ska brassa på någon långkok av något slag. Det är ju ohållbart. För. Nej. Och vi är ju för dåliga att planera. Ja. Våra mödrar kunde ju planera, men många jobbar ju inte heller. Men det här är ju, nu steker den här, men tänk dig nu, på med grillen. Mm. Är det fint väder, är det inte fint väder, på med grillen. Mm. Och sen så bara allting, choppa med massa grönsaker. Gör ihop någon kall majonnäsås till det här och sen är man klar liksom. Och det här är billigt. Åh. Oh.
Det där är någonting också, va? Stekyta. Vi är så kassa generellt på att tillåta oss få en så här riktigt, riktigt bra stekyta. Ibland blir det som att den har fått lite färg bara. Mm. Det där, jag brukar tänka på så här Vasa sportbröd. Mm. Du vet, det är den brunheten. Ja, ja. Det är det man vill ha, liksom, som en jämn yta. Det är det som ger smaken också. Ja, visst. Det ser ju helt galet bra ut. Olle. Låter den här ligga här. Slicear man den här nu bara? Ja, den kommer att slicas. Men vi låter den ligga där i 5 minuter så vi kan bryta. Nu har den legat i 5 minuter och vilat sig så att den har lugnat ner sig. Ja. Då ger man den en kyss till. Pang bom. Bara för att komma upp i temperatur igen. Om den var på ett ungefär nu då? Om du tog av den när den var 50, vad är den då inne i mitten nu när du skär upp den? Ja, kanske 58 eller någonting. Ja. Ska jag tippa? Där är då högrev. Ah, du driver med mig. Och sen så... Fy fan, det är ju rena skämtet. Så jävla det är så mycket smak i det. Hur mycket smak? Mm. Oh. Det var ju så jävla god. Här måste jag ju säga att du har saltat den så ordentligt innan. Och att du får den här stekytan. Man känner ju hur mycket smak det ger. Oj, det här är så jävla gott. Ska vi testa nästa? Ja, nu testar vi nästa. Mm. Ja. Tråkig fläskkotlett, säger många. Men inte du. Nej, fan, det är så jävla gott. Rapsgris då. Ja. Skåns rapsgris. Det som är med den här, det är att många kanske steker den i matolja, smör, margarin. Det är det värsta man kan. Nej, det ligger det går inte. Men jag skulle säga så här. Djur mår bra att steka i sitt eget fett. Ja. Så det här är ister. Har man inte ister så funkar matolja. Och gillar man smörsmak, ja men använd smör på slutet. Låt det liksom få den där smörsmaken på slutet, för smör tål inte så höga temperaturer. Nej. Så nu dundrar vi på här. Ta-da. Vad gör vi då? Har lite salt? Ja. Eller hur? Du har benet kvar nu, va? Ja. Gör det så mycket för smakskillnaden? Nej, men det som är smakskillnad, det skulle jag säga är marginellt. Det som är ju att du får en chans att äta fläskkotlett med händerna på slutet. Gnaga ben, det finns ju ingenting godare. Det uppmanar alla till att man måste få gnaga ben någon gång i livet. Du vet att 9 av 10 andra hade sagt så här, oh ja, smaken blir mycket, mycket mer förstärkt av benet. Det är sånt jävla bullshit. Och nu ska vi också steka den här upp till typ 48 kanske. Ja. Låta den ligga och vila. Och viktig poäng nu, det är inte 48 du serverar den på, utan du steker upp den till 48 grader och sen låter den ligga och vila. Ja. Och då så kommer värmen som är på ute på kanterna att tränga längre in i mitten och så värmer den upp kärnan mera. Och sen det som folk måste förstå, det är vad är det för temperatur ute när man steker grejerna? En del stoppar in i... Man kan inte snacka kärntemperatur om du kör en ugn på 160 eller om du kör den på 200. Nej. Eller om du kör den på 80. Då är det olika kärntemperatur. Ja, ja visst. Mm. Men det förstår ju inte alla. Nej, för den där pannan är ju på maxvärme nu. Ja, precis. Ja. Och då börjar vi närma oss, vadå? 200-300? Ja. Kanske någonstans. Ja, någonstans. Kan man ju ösa den här lite så den får lite kärlek. Nu fettkokas den där verkligen. Ja, men det gillar du det eller? Jaha, tror du. Säg det då. Säg att du gillar det. Visst, jag gillar det eller fettkokar. Gör det. Det gör jag inte. Där går gränsen. Där. Ja, fy fara. Kolla. Och så mycket godare det ser ut när du får den där ytan också. Ja, det är kärlek. Bra temperatur. Yes, nu krossar vi vitlöken här bara. Ja. Det gör man bara så här. Ja, du kör in med skal i hela kittet, va? Ja. Så. Det här går inte, det är liksom inte, det är inte speciellt svårt där heller liksom. Och sen ösa. Kan vi låta den här ligga och vila lite nu då? Så. Låter den här ligga och vila i 5 minuter som vi har lärt oss nu? Ja. Ja, bra, då kommer vi tillbaka om 5 minuter. Ja. Nice. Ja, du vill ha smör, Johan. Yes. Kolla. I med den här igen då. Ja. När det slutar sjuda. När det tystnar. Det är nästan så hinner bli brynt, eller?
Ja, ja, absolut. Det är det som nu vill vi att det ska vara brynt så att det ger smak här. Får vi med det här. Får man ju tänka på att man är fyra pers och så har man så här små fina... Men det här kostar ju... Alltså fläskkotletter är ju så billigt. Det är så jävla smarrigt. Sådär. Ska vi se om det här går att äta då. Nu hade jag ju velat servera en hel. För det halva nöjet ibland är ju att man ska liksom... Sitta med benet i handen eller? Sitta med benet i handen men framförallt skära i en köttbit. Det är ganska sexigt också liksom. Nu då får ni se om ni gillar fläskkotlett. Rätt och slätt som pappa skulle sagt. Ja, det är väl inte mycket att orda om det här va? Det är stekflott liksom. Det är jävla gott. Förlåt mamma, men det här är den godaste fläskkotlett jag ätit i hela mitt liv. Känner du smaken utav med örterna? Det är inte så att det tar över. Det är inte så att det har liksom söndermarinerat hela köttbiten. Nej. Det är bara att det kommer lite så här, precis som steksmaken och hela den biten. Ja, men så här är det. Välkomna ner och köp inte bara fredagsköttet. Det är det som är grejen. Liksom. Eller helgköttet. Utan här finns, har vi också vardagskött. Och kolla väl hur det går att lyckas och få det riktigt bra. Svinbra. Du, tack så jättemycket. Det är jag som tackar. Vi ses snart igen. Nu måste vi gå och handla lite, Andreas. Stäng av kameran. Hörrni, tyckte det här var kul. Vi ser mer, jag vet inte, mer vardagsköttrelaterat. Tryck gärna på like. Har ni några tips, några frågor kring dina sätt idag, skriv gärna en kommentar. Och om ni inte redan prenumererar, så gör det. Nu ska jag gå och handla. Kom igen.